Hej och välkomna till en ny video. Ja. Idag ska vi göra en challenge som inte Adele vet om än vilken challenge vi ska göra. Och det här kommer vara två olika videor som vi kommer göra den här challengen på. En gång med Abigail och en gång med Alicia. Och första videon kommer vi köra med Adele då. Och den här challengen vi ska köra i den här videon, det är faktiskt, alltså Adele, jag tror att du kommer älska det. Det är, vad gör, du är ju 9 år, eller hur? Vad gör en 9-åring med 500 kronor på 10 minuter i ett stort köpcentrum? Vi ska åka till Väla centrum och du kommer få 500 kronor av mig. Men du har bara 10 minuter på dig att liksom välja de grejerna du vill ha. Så, exakt, allting inom 10 minuter. Du får 500 kronor, du får köpa vad du vill liksom. Alltså, det är viktigt vad du än köper. Men du har bara 10 minuter på dig. Och Väla centrum är ju i Helsingborg. Och det är ju stort. Och du vet ju inte exakt var de här affärerna ligger. Nej. Vi har ju varit på Väla centrum innan. Men du vet ju inte exakt var allting ligger. Så ja, det ska bli intressant att se. Faktiskt vad du kommer hitta på 10 minuter. Har du några liksom så här... Alltså jag tänker så att jag kommer inte säga vilka butiker. För du har ju varit där innan. Men jag tror inte du kommer ihåg vilka butiker som är där. Och jag kommer inte berätta det innan heller. Jag kommer inte berätta var någonting ligger. Men har du liksom någon tanke nu redan innan om vad du liksom ska köra på? Kanske kläder. Mm. Alltså 500 kronor är ju ganska mycket för 9-åring, tänker jag. Så ja, vi får se. Men jag tänkte så här, innan vi börjar spela in den här videon. För nu är vi ju liksom, vi har fixat oss och vi ska iväg och hoppa lite. Eller Abigail ska hoppa lite. Och lite senare så kommer ju även en video med Alicia som kör den här challengen. Men idag kör vi på Abigail. Och ja, glöm inte också att kolla på Spotify på Adele Almqvist eller familjen Almqvist. Där har vi vår nya sommarlåt Sommar är här hos mig. Så i alla fall, Ridley, vet du vad det är, Adegal? Nej. Nej, och jag tänkte faktiskt berätta det för dig. Och jag tänkte berätta det för alla tittare också, för jag tycker det är så fantastiskt. Du älskar tidningar, eller hur, Adele? Ja. Och Ridley har alla tidningar man kan tänka sig på en app. Wow. Så om man blir medlem där så har man tillgång till alla tidningar. Men då har det via en app. Och jag vet att du är väldigt så här miljömedveten. Ja. Det är ju, alltså barnen nu för tiden är ju mer miljömedvetna än vad vi vuxna är i många hand. Och vi måste börja tänka på miljön. Ja. Och Ridley är ju ett väldigt miljömedvetet alternativ. Ja. För där kan du läsa hur många tidningar som helst. Vad kan man? Och du behöver inte tänka på att du liksom slösar på miljön eller liknande. Och ja, jag har faktiskt skaffat ett konto där. Och om ni går in i beskrivningen så får ni även 2 månader gratis på Ridley. Helt utan bindningstid eller liknande. Yeah. Och den ligger högst upp i beskrivningen så det är bara att bli medlem där. Och njuta av 2 månaders gratis läsning. Och jag tänker så här, perfekt nu på sommarsemestrarna. Och det som är bra som jag läste också, det var att man kan vara offline. Så sitter du på flyget på väg till Spanien eller Grekland eller liknande, så kan du njuta av att läsa lite tidningar. Wow, vad smart. Och jag var ju inne och kollade lite på den här appen och det fanns ju allt. Det fanns ju fisketidningar och löpartidningar. Och det är ju ingenting kanske som du vill läsa. Men jag det finns liksom någonting för hela familjen. Och det som är bra är att med mitt konto, då kan jag dela mitt konto med flera. Så totalt får man ha 5 enheter på ett konto. Vilket betyder att man kan göra användarprofiler för hela familjen. Och du kan göra en användarprofil, Adele, med dina favorittidningar. Jag kan göra en användarprofil med mina favorittidningar. Och pappa kan göra ett användarkonto med sina fisketidningar. Och Alicia kan göra att använda konto med mode. Hon gillar ju mode. Ja. Och det jag har hittat, Adele, det är att det finns väldigt mycket pysseltidningar. Så jag tänker så här att du ska få gå in på den här appen och kolla lite. Och så ska vi göra ett konto till dig, ett konto till mig, ett konto till pappa, ett konto till Alicia. Och glöm inte att vi har en användarkod där nere i vår beskrivning som ger 2 månader gratis. Och, 2 månader. Ja, exakt. Och det är ingen bindningstid. Och har ni en familj så kan en av er skaffa ett konto och så kan ni dela det med hela familjen. Yes. Gör olika användarprofiler. Alltså så bra. Så men bra. Nu tycker jag så här att Adele ska få testa den appen. Me,
vet du vad det är dags för nu? Nu är det dags att spela in challengen. 500 kronor till en 9-åring, Abigail. Får vi se vad hon gör där? För att hon har bara 10 minuter på sig. Ja, nu står vi här och Adel, är du redo? Ja! Nu ska vi köra challengen där du får 10 minuter på dig. 500 kronor för att köpa vad du vill. Men nu är vi här på Välla köpcentrum och det är hur stort som helst, hur många butiker som helst. Så ja, Adel, det kommer att bli svårt. Ja. Vi kommer att köra en till video med Alicia om vi får många kommentarer att ni vill ha en med Alicia också. Kanske med pappa också, vem vet. Men det är en grej som du har uppgift idag, Joakim. Det är att hålla i tidtagaruren. 10 minuter max, inte över eller under, okej? Okay? Tumma upp den här videon och prenumerera! They always pray on the Lord. Vet du vad, jag tycker vi sätter igång. Sätt på klockan. Där går klockan. Där går klockan. Adel är igång, ser man. Oj, oj, oj. Oj, oj, vi vet inte om vi hinner in. Vad kommer Adel välja? Vi får se. Ja, vi får verkligen se. Spring den här, säger jag väl. Blir det McDonalds, vad tror ni? Jag vet inte vad jag ska köra. Vi kan gå till någon leksaksbutik. Lekja. Kom hit. Kul, om vi sätter på en restaurang. Vi bjuder hela familjen på mat. Ja, exakt. Restaurang, Adel, till hela familjen. Bjud oss på mat. Blomma till pappa, tänk på blomma. Blomma till kåt mig. Ja. Lite vad som händer. Pandora, lite för dyrt, va? Ja, men det är inte så jättedyrt. Glitter, då? Boss. Kortet passa. Jag ser det där borta, leka. Usch, du ska aldrig hamna på pappa. Leka, okej. Okay. Det heter inte buss, det heter boss. Ja, boss. Vad sa hon, bus? Jag sa boss. Boss. Jag sa boss. Ja, vi hinner inte med dig riktigt, älskling. Ja, vi får en minut har gått, en minut. Ja, Adel bara springer iväg här. Ja, hon ser leke. Du försöker springa. Ja, du springer verkligen. Jag vet inte det exakt på min butik, men jag tänker vi drar in på leka först. Och sen kan jag få någon klädesbutik. Här ser vi massa butiker här. Här ser vi leka. Är det leka du vill in till? Ja! Fish Express House. Ja, det är köpesprit, alltså, jag tänker vi drar in på leka och så får vi se vad som finns där. Okay. Leka. Nu springer verkligen in här. Plus plus. På det här hållet. Jag vet inte riktigt vad jag ska köpa. Så, nu är jag här. Jag tänker vi ska gå bak. Jag får gå bak länge. Ska vi gå tillbaka här? Vad är det här för något? En, eller är det dom? Greta Gris. Det finns en där mini. Kan jag köpa den här då? En Greta Gris. Hon har fått 9 kronor. Hur mycket är klockan? Över 2 minuter har gått. Ja. Ska du ta den? Ja. Är det det enda du ska ha? Ja, det är det enda. Okej. Varsågod. Köp en mini. Jag får 9 kronor. Ta sådana här strussen. Från Gabi också. Okej, vad har du hittat nu? En sån har jag, men jag har inte så... Nej, jag vill inte ha den. Okej, då går vi till kassan. Jag vill bara ha den här. Nu kommer vi att betala, vi måste skynda oss nu. Hur mycket har klockan gått? Snart 3 minuter. Snart 3 minuter. Jag tänkte, jag måste hinna till en klädesbutik. Ja, en klädesbutik. Vilken klädesbutik? Typ H&M. Eller Lindex kanske. Mm. Vad tycker du att det går för Adel då? Ja, jag hade ju tagit lite mer om jag var henne. Ja. Jag får kolla på Greta Gris. Oj, Adel, det är snyggt. Det är upp, ledigt här borta. Ja, Adel, det är ledigt. Då ska hon in i butiken här och handla. Ja. Hej. Hej. Har du fått en grej? Tänk att jag bara hinner ta en grej. Ja, det har gått över. Så. Jag ser ju så nervös. Jag vet inte om jag hinner. Oh my god, Adel, du har missat massa. Då har du första passen här. Adel, det där var det oerhörigast. Det är faktiskt super. Nu har det gått 4 minuter om 3 sekunder. Ja, 4 minuter, Adel. Det är 6 minuter kvar, mina vänner. 6 minuter. Ja, hon har fått Greta Gris-grejer här på leka. Hon sa att hon vill ha kläder nu, säger hon. Men jag tror inte hon hittar någon klädbutik här. Nej, hon sticker iväg här, långt bort. Varför spessa här och så köp till mig? Köp kaffe till mig. Ja, det ska jag köpa sen. Nej. Bara köp en chokladboll till mig, det blir inte bra. En ganska bra taktik ändå, eller? Här är Kix.
Ja, det här är spännande. Spännande. Väldigt spännande. Kan du bara säga var de ligger? Jag vet inte var de ligger. Men hur fan? Nu blir Adele förbannad här, märker jag. Jag har ingen aning om vad det är. Jag brukar inte vara här, Adele. Ja, hur många minuter har det gått? Snart 5 minuter nu. Ja, nu har vi bara gått runt och letat här. Nu springer Adele här och letar runt. Var ska hon någonstans? Lindex. Lindex ska hon till. Älskar. Nej, vi får springa lite här nu då. Kom igen. Nu springer vi. Vi springer. Vi försöker hinna med Adele här alltså. Yes. Man tycker ju lite synd om de inte hittar någonting. Nej, alltså, men exakt. Men jag ser Lindex där framme nu. Men skulle man veta allting direkt, då är det ingen rolig challenge. Nej, vi brukar ju inte vara här. Vi har varit här kanske 1-2 gånger. För länge sedan. Ja, så att de vet ju inte riktigt vad butiken ligger här. Ja, säger också. Bra. Lindex. Lite mer för pengarna kanske. Ja. Där är hon. Barnavdelningen. Jag hinner inte med den här riktigt. Samma. Ja. Yes, alltså det är nervöst nu alltså. Mm. Jag hittar inte henne, var är hon? Alicia, ser du Adele eller? Där. Var? Där. Ja, där ja. Oj, det här missar hon alltså. Klämmer det. Här är hon. Där kommer. Vi får se. Mycket hade hon handlat för nu, kommer ni ihåg? 150, så det är 350 kronor kvar. Ja, de har en ljusin. Det är en ljusin du letar på. Den blåa ljusin. Blå ljus i med blå kopp. Jag kommer inte hänga. Ljus på ljus i. Ah, det är här! Här! Det ljuset. Det är den. Är det en ljus det lättast då? Ljus. Här är 128, så här är det inte. 3,5 minuter kvar. Ta de där svarta ljusen, de är fett snygga så. Här var lite snygga grejer. Inte någonting. Ta de här, eller svarta jeans. Alltså, det är fett nice med jeans. Alice hittar en massa snyggt, tycker jag. Ja, men du får leta. Ja, du har 3 minuter kvar. Ta bara någon då. Jag hittar inte väl. Här är Jussi. Här är Jussi, Adele. Titta, här är de. Hur mycket kostar den? 350 har du kvar. Hur mycket kostar den? En sån kostar 350. Och då är bara, kan jag bara ta det. Eller byxorna, vad kostar byxorna? Kan du kolla det? Jag kollar det snabbt, vi ska se. Byxorna kostar så mycket som 249, 250. Ta byxorna då, 249, så har du 100 kronor kvar. Ja, men jag kommer inte hinna betala. Jo, men bara ta byxorna. Här, varsågod. Varsågod, gumman. Jag vill ha dem här. Mm. Vilken vill du ha, älskling? Den här. Den? Ja, då blir det den. Och är det din storlek? Jag vet inte. Ska vi se, mamma. Ja, det blir bra storlek. Ja, där, då får du skynda dig. Hur många minuter är det kvar? Nu är det inte mycket alltså, nu är det inte mycket. Nej. 2 minuter alltså. 2 minuter kvar, Adel. Snart. 2:10 är det. Men. Vi bara springer fram, Hanne. Oj, nu har vi kommit till kassan här i alla fall. Adel, det blir det sista köpet. För det blir prick 500 det du har köpt för. Så då blir det den tröjan. Hade du sett den innan, eller? Ja, där vi bor. Det var inte så bra taktik ändå egentligen. Fick hon bara... Ja. Men du fick ju nästan för prick 500. Mm. Tiden är på väg, vi får se. Det kan bli avbrutet. Det kan bli avbrutet. Om inte det är klart inom 1,5 minut så blir det ingenting. Du måste klara kärnan. Det drar ut på tiden nu. Mycket nu. Adele, ni kan inte tränga före. Ni får gå på bakåt. Nej, ni kan inte tränga före. Vi talar om det kortet. Nu är det 30 sekunder kvar. Jag blev jättestressad. Det kan bli helt avbrottet. Jag blev jättestressad. Mm. Du blev lite arg också, tyckte jag. Ja, men det var bara... Ja, herregud. Ja, hinner hon, Joakim. Jag köper byxorna någon annan gång. Ja. Typ för mina gärna pengar. Mm. Ja, tack så mycket. Så, ja, du hann. Ja, då är Adele klar. Och du hade faktiskt över 30 sekunder kvar. Och... Du lyckades gå precis in på 500. Jag tror att det var 2 kronor kvar. Visa vad du har köpt, Adele. Okej. Vi börjar med den här grisfiguren på Lesia. Ja, den kostar 149. Yes. Sen till slut så lyckades jag hitta den här som jag verkligen har letat efter överallt. Ja. Juicy.
Och den kostar 349. Så totalt så blev det 498. Är du nöjd med köpen, Adele? Ja, verkligen. Ja. Det blev bara två grejer, men jag tyckte du lyckades jättebra. Och du lyckades hitta tröjan till slut. Jag vet att du har kollat på den ofta på Lindex. Men i alla fall, vad tycker du att tittarna ska göra? Tumma upp och kommentera. Och vi ses i nästa video.